Tjenare, tjenare, vad kommer du? Välkommen till det här väldigt, väldigt, väldigt vackra spelet. Som är så vackert att det bara är vatten överallt. Det är dags för Raft. Och kanske ni först och främst ställer er frågan, vad är Raft för någonting? Jo, Raft är ett indiespel skapat av Raft Development, tror jag de heter. Jag har inte riktigt kollat upp det, så jag kan inte erkänna att jag har rätt eller inte. Okej, okay. Och kanske ni ställer frågan, vad är Raft? Jo, Raft är ett indiespel som sagt. Och Raft betyder ju flotte, som några av er kanske vet om ni kan engelska. Så vad går spelet ut på? Jo, det är ett survivalspel. Som många andra spel på min kanal, jag vet inte, eller så många andra spel på min kanal. Jag spelar just nu bara Minecraft och Overwatch. Därför hoppas jag på att kunna spela någonting annat, så det inte blir så tjatigt med bara Minecraft och Overwatch. Och det här spelet går ut på att, som ni ser, att man ska stå och kasta med sin hook, som jag gör just nu, för att kunna samla in resurser. Och det finns ganska mycket resurser ute i vattnet. Jag förstår inte, det måste vara någon typ 40 000 båtar som har sjunkit eller någonting. Sjunkit, kanske det heter på svenska, inte sjunkit. Ska vi se, man kan även ta de här med E om de är tillräckligt nära, men nu är de en bit ifrån. Och där borta har vi en tunna! Och de brukar finnas bra resurser i, ska vi se om den kan komma till mig. Jag provade lite innan. Jag körde kanske 20 minuter ish, bara för att se så att allting funkar som det skulle. Och liksom komma in i spelet så jag förstår hur det funkar, så att ni inte, så att ni inte får vänta så här 40 år för mig att fatta någonting. Där! Och det vi ska göra med alla de här bladen är att vi ska göra rope utav thatch, eller vad heter de? Thatch, ja precis. Så gör vi rep. Det är 4 stycken rep. Och någonting som kan vara jävligt bra att göra, jag vet inte om ni har märkt det där, men där finns en haj. Och den hajen är väldigt sugen på trä. Sjukt nog. Så han vill checka upp min flotte. Och för att skydda sig från det, så hittar man, når man inte dem där. Då behöver man en så kallad, ett spjut. Och med det här spjutet ska man då kutta den här, bara kom här, kom här. Nu är den ju en bra bit ifrån, men ja, ni förstår principen. Och det som jag känner att kan vara ganska bra att skaffa nu i tidigt stadie utav det här spelet är självklart någonting att få vatten ur. För saltvatten, det är inte så jävla bra att dricka det. Skulle inte jag påstå. Jag har smakat saltvatten i verkligheten, inte gott. Skulle jag inte påstå. Eller alltså, jag har inte smakat att dricka ett glas med saltvatten, utan jag har badat i saltvatten utomlands. Och det är inte gott. Det vet nog de flesta av er som har smakat det. Det är ingenting man föredrar. Men vi ska göra en water purifier. Och den ser ut så här. Skitfull. Men den gör sin funktion. Oh, vad vill du? Backa! Backa! Då behöver vi göra sån här där. Empty tin can. I de här empty tin can så plockar vi upp vatten och lägger i den där. Så kokar den vattnet, så kan jag dricka det sen. Skitbra! För er som inte vet det, så är det ett så här knep som faktiskt funkar i verkligheten. Så är det liksom dåligt vatten eller något sånt, så kan du koka det. Så blir det bra, drickbart. Fast jag rekommenderar att bara göra det i nödfall. Inte för att det är så ofta man är ute på en flotte mitt ute ingenstans. Jag tänkte att vi ska göra sån här. Item net. Det gör så att man inte behöver fånga allting själv, utan den här fångar faktiskt upp lite av grejerna. De åker liksom in där, lägger sig där, så kan man liksom tumma den där lite då och då. Och då har man fått resurser. Går det lite smidigare. Men, nu ska vi se, vi ska dricka det här vattnet också. Pop! Och ni ser nere i högra hörnet. Det är inte så bra på höger och vänster. Men ni ser nere i högra hörnet, så har vi 3 stycken mätare. En med liv, en med hunger och en med vätska. Det vill säga vätskan är törst. Man ska prata lite bättre. Och de här tunnorna är typ det bästa man kan hitta. Och nu ser ni, hittar vi rödbetor. Då behöver man en sån här sen. En crop loot. Då kan man liksom odla. Och sen, alltså allting kommer typ vara automatiserat i framtiden. Du kommer inte behöva stå så här hela tiden och samla resurser, utan det enda som jag tror att du kommer behöva samla så här är scrap metal. Alltså såna här. Nu ser man inte som att jag har dem i handen, men de där. Scrap. Är det när man kommer behöva samla manuellt. Jag ska se om vi har fått någonting i våran. Den där vill jag ha. Har vi fått något? Empty net. Nej. Nu tänkte jag att vi ska börja bygga lite. Vi hinner med ganska mycket i det här första avsnittet, känner jag. Vi behöver mer trä. Där har vi trä. När man talar om det. Vi hinner med ganska mycket faktiskt. Men jag tänkte att vi skulle börja bygga lite. Så behöver vi en sån här builder's hammer. Och för att bygga foundation
alltså det vill säga typ en terrass eller vad man ska säga, alltså en utbyggnad, så behöver vi rep och trä. Och här kommer det lite touch som vi kan göra repet. Oh, wow, wow, backa! Backa! Dumma haj! Backa! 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 Fy på dig! Jag vill inte bråka med dig! Då måste vi laga den här. Och det är vi sådär. Och nu behöver vi mer trä. Har vi tagit något? Nej. Det kanske inte var det bästa stället att sätta den där på. Jag ska samla upp de här. Vi kan laga den där. För den där dumma hajen bara ville förstöra för mig. Och det tycker jag inte om. Jag tycker inte om när hajen vill förstöra. Jag tycker hajen ska vara en fredlig varelse. Där borta har vi en tunna. Den tar vi sen. Först tar vi den där. Nu siktade jag väldigt konstigt där. Men jag ska ha den där. Miss. Kom igen. Hopp. Där har vi den. There we go it. Jag behöver inte laga så jävla mycket till för den är liksom typ hel. Så gott som. Kan man inte fånga hur mycket som helst med den här kroken eller? Jag vill ha den där! Raw potato! Oh, nice! Det kan man göra mat utav sen. Oh, just det. Vi måste dricka också. när jag spelade igenom det här tidigare så glömde jag dricka hela tiden också. Jag ska se. Jag ska sortera lite här. Jag behöver inte ha allting. Allting sådär. Men för att få ganska lätt mat så gör man ett fiskespö. Så det ska vi göra sen. Vi kan börja med att bygga ut den här lite. Kan vi det? Foundation? Ja, kan du bygga ut den jättelite. Men kan vi göra ett fiskespö? Där har vi den. Det kunde vi inte göra, vi måste ha mer trä. Där har vi fått massa grejer, ni ser. Den bara samlar upp. Och vi kan göra ett fiskespö. Så alltså, du kan smabba ut den här. Jättesimpelt. Står och tittar på den. Tills vi ser att den rycker ner. Bopp! Och då fick vi en makrill. Inte för att jag vet varför makrillen är så liten. För makrill är ganska stor i verkligheten. Det kanske finns olika. I don't know. Och sen tycker jag att det är ganska sjukt att man kan samla, att man kan fiska, meta, utan bete. Men. Som sagt, det är en alfa. Så det kommer säkert tillkomma grejer. Den där kunde ju för mitt nät fångat upp, men. Men. Nu ser jag män väldigt många. Nu börjar det bli natt här. Bopp. Då kanske vi egentligen skulle göra en fackla. Eller fackla och fackla. En så kallad sån här. Vart har vi den? Där. Kan vi göra det? Oh, det kunde vi. Fast nu gjorde jag slut på min min sån här burk. Det ska vi ha. Där. Nej, fan. Jag måste ha mer. Jag måste ha mer scrap metal. Eller det heter bara scrap. Men där har vi den. There we got it, tror jag. Nej, det hade vi inte. Det kanske kommer någonstans flytande. Där har vi, tror jag. Ska vi se om vi kan få den. Fick vi den? Det fick vi. Det var scrap. Bra. Kan vi göra en ny burk här för att jag måste ha burken för att kunna få vätska. Och det behöver vi ganska mycket av. Ska se, ska jag äta den här fisken rå? Bara för att få i mig lite. Lite mat. Come here. Någonting som jag inte vet är att om man råkar dö, undrar om man respawnar. I don't know. Det kanske är så att spelet är helt över om man dör. Det skulle ju vara ganska surt faktiskt. Alltså i och med att man sliter så mycket för att få tag i allt det här. Så bara, nej. Oh, jag måste dricka. Bli klart vatten. Jag måste dricka. Come on. Kom igen. Drick det. Börjar hosta när man är törstig, vad märker jag. Men vi ska göra en sån här också. Cooking station. Kan vi göra det? Nej, vi behöver mer scrap metal. Alltså varför är det alltid... Ja, bra att vi hade den där. Och den här cooking station... Ja, det säger ju sig självt. Jag behöver inte förklara mer vad den där gör. Den, ja, den kokar maten. Som gör att man får både lite lite hunger och lite vätska. Utav, om du typ äter en fisk så får du lite hunger och vätska. Så det är bra. Så vi lägger in den där, får den koka lite. Oh, kolla vad bra. Jag samlar upp allting. Underbar grej. Oh, vilken fin måne. Ser ni vad fint det är det här spelet? Jag tycker faktiskt att det är jävligt snyggt. Det är gjort i... ja, vad heter det? Unity-motorn. Så alltså det är jävligt snyggt för att vara... För Unity är ju typ en halv som halvt gratis motor. Jag tror inte den kostar så mycket. Om den ens kostar någonting. Det kan jag faktiskt inte yttra mig om. Där hade vi mer scrap med. Ska vi dricka vatten? Drink it! Jag måste bli snabbare på det där. Jag kan fiska lite så länge. Let's fish it up! Och så åker den där ner. Och ner då. Blopp. Nu går det för den där. Så jag ska få lite grejer här. Jag behöver inte allting ligga så tydligt. Men jag kan göra
Repa och all sån där. Där har vi den. Kokt McGrill. Titta nu hur mycket jag får. Väldigt mycket bättre än ostekt. Kan jag få lite mer vätska där kanske? Kom igen! Så, drinkable water. Så. Har den där samlat upp något? Nej, det har den inte. Vi bygger ut den här lite till. Tror faktiskt att vi kan göra det. Det kunde vi göra. Så vi bygger ut den lite mer där. Du ska inte komma nära mig! Fibbubblan på dig! Jag vill inte ha någonting med dig att göra! Dumma haj. Oh, bra. Liksom om vi bygger ut den här så vi liksom har en liten bro här så vi kan... Oh, hajen! Sluta! Sluta! Ge fan i min fisk! Jag har ingen fisk liggande på grillning, men ändå! Fy bubblan på dig! Nu är den här jättetrasig. Där, Reaper. Den där är ju lite halvbuggad, den här menyn. Har jag märkt. Så. Ska jag lagra allting så att det är helt, helt. Oh, scrap metal. Scrap metal. Ja. Det känns som att vi ska inte göra allt för mycket i det här avsnittet, för då kan vi inte göra fler avsnitt. Men alltså så småningom så kommer det här bli en väldigt stor bas. Så det kommer hända ganska mycket i framtiden utav att spela. Så jag hoppas att ni vill se mer utav Raft om ni så vill göra det, för absolut inte glömma att klicka på gilla-knappen. Så blir jag sjukt glad. Så får absolut inte glömma att dela och prenumerera heller. Så hörs vi i nästa video. Men tills dess, för det är så sjukt jävla bra. Så hörs vi. Tack och hej! Lera på stay! Oh, yeah.